Tillsammans nu!
Thank you.
Oskar, om du tog. Okej, nu har vi bara. Boys, vi håller ner i bollen nu. Jag kan sticka iväg med så onödiga. Oskar, vad du höger också. Ja, så ja. Var det gott? Ja, jag hade inte tur faktiskt. Jag trodde inte att det skulle bli så bra faktiskt. Eftersom att det var... Thank you.
Thank you.
Axel in.
Thank you.
bra push. Imorgon är sista dagen jag kan göra det. Det är för tidigt att bli iväg till hela kampen.
Come on, man!
Rickard! Backa! Backa! Nu går ni in i rackarna! Skotta! Skit in där nu! Okay.
Grazie.
Boys, jobba! Thank you.
Emma! Ja, det menar jag.
ni käka lunch nu eller? Ni har väl köpt det? Ja, det är bra om ni pratar med mig. Precis. Just det, men sen är det viktigt.